Välkommen till min lilla lya i Sala backe. Och lördagen den 20 juli och den 364 dagen på mitt 80:e levnadsår. Och vilken dag. Det börjar med att UNT har en artikel i tidningen på familjesidan. Det står Knivsta Sune firar med Karin Boye på YouTube. Och sen ringer det på dörren och jag får en stor bukett blommor av Hasse och Helena. Och jag fortsätter med Karin Boye. Och hon växte upp under en orolig tid. Hon är född 1900 och hon fick uppleva två världskrig. Hon hade många bekanta i Tyskland, i Berlin, som fick uppleva den fasansfulla kristallnatten. Och man kan läsa i Kokalokain att hon fasade över den tid som skulle komma, och jag tror att hon tog liv av sig på grund av de grymheter som de stora staterna utsatte människorna för. Karin skriver mycket om trädet och trädets starka rötter och kraftiga stammen, dess fina blad och droppen som glider mot bladets spets och hänger där och undrar, ska jag våga släppa greppet? Släpper så och faller i en sekund av oändlig lycka. Ja, visst gör det ont när droppar faller. Ja, visst gör det ont när droppar faller. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle allvar heta längtan? Lindas i det frusna, bitterbleka. Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Ja, visst gör ont när knoppar brister. Ont för det som växer och det som stänger. Ja, nog är det svårt när droppar faller. Skälvande och ängslan tungt det hänger. Klamrar sig vid kvisten, sväller och glider. Tygnen drar den neråt hur det klänger. Svårt att vara oviss, rädd och delad. Svårt att känna djupet dra och kalla. Ändå sitta kvar och bara darra. Svårt att vilja stanna och vilja falla. Då är det värst och inget hjälper. Brister som djuper trädets knoppar. Då när ingen rädsla längre håller, faller i glitter kvistens droppar. Glömmer att de skrämdes av det nya. Glömmer att de ängslades för färden. Känner en sekund sin största trygghet. Vilar i den tillit som skapar i världen. Ja visst, gör ont i knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle allvar heta längtan? Bindas i det frusna bitterbleka. Höljet var ju knoppen hela vintern. Och
Vad är det för nytt som tär och spränger? Ja, visst gör det ont när knopper brister. Ont för det som växer och det som stänger. Det är Karin Boye. Ja, visst gör det ont när knoppar brister. Tack så mycket för idag.